Ali Lili Dung. Hi guys, welcome back. I have a reaction for you, and this is a special subscribers request, and this one is from Alex. Shout out to you. Yes, you. And this is a Frida special. I'm gonna try and pronounce this. Don't laugh, okay? I think the title is pronounced an Ali Lili Dung. It means a free day or a day off. Okay? So guys, let's check out Frida. Här kommer alltså dagens seglarinna, Anni-Frid Lyngstad. Anni-Frid. Jag gratulerar. Tack så mycket. Det har varit en otroligt spännande dag förstås. Ja, verkligen. Är ni van vid att tävla? Inte så van faktiskt, det är inte. Varifrån kommer ni? Från Eskilstuna. Ja, men ni har varit med tidigare i såna här sammanhang. Ja, det har jag varit. Och fått vad då för bästa placeringar? Jag har vunnit frugan en gång 1964. Alltså, det är, ja. Ja, då är det här närmast en professionell ungdom. Efter den där segern i flugan, vad hände då? Ingenting. Hade ni hoppats det? Det hade jag inte direkt gjort, inte. Vad har ni för yrke? Jag är gift och har två barn. Det är mitt yrke. Married with two kids, wow! Awesome! Underbart yrke. Ja. Är det hindrande i vägen för... Berodde det på det att det inte blev någonting efter flugan liksom? Det tror jag inte att det gjorde. Det tror jag väl inte, nej. Nej. Skulle ni nu vilja få en start? Säger man väl aldrig nej till, tror jag inte. Hur ska ni göra med de där två små då? För de måste vara väldigt små. Ja, han kan ju hjälpa er. Man kan ju hjälpa er att ta hand om dem. Ja, det gör han sig. Om det nu skulle bli så att det blev mera sång för er del. Ja. Vad vann ni med? Jag vann med en melodi som heter En ledig dag som Östen Warnerbring har gjort som tycker är bra. Jag ska tillåta mig alltså att säga att den här melodin har aldrig framförts av den här seglande damen och vår orkester någonsin tidigare. Nu ska jag ta micken i handen. Micken i handen ska ni absolut få. Då gör man så. Varsågod, känns tack det så bättre? Mycket, ja. Tack. So hold on guys, I think I don't know exactly, but from what she was saying, because the subtitles are there, is that this was a winning song from some competition. So she's going to be performing it now, and she spoke about her occupation of being a mom. But she looks so young here, don't she? Fylld av välbehag. Jag gick i solen, kände värmen, jag var glad. Från havet kom musik till varje liten vik. Just denna sköna dag, en härlig ledig dag. Jag gick på stranden, kände sanden varm och skön. En båt med segel låg och väntade på mig. Likfullt lätt jag såg varje liten våg. Dansade mot strand, en skum vit rand. Och det var en ledig dag. Bort. Det är så skönt att minnas en vårt svärmeri. En dag vid havet, så skönt. Va, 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 va. Va, va, va. Ba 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 ba
that's me trying to to sing along. Ah, what a gorgeous lady, Frida. This is young Frida. First time I'm seeing her singing solo, and it's quite nice. Likfoot let your song vary a little vogue. Dansa du mot strand, en skum vit rand. Och det var en ledig dag, helt plötsligt mindes jag hur du och jag en gång från världen styrde bort. Det är så skönt att minnas ännu vårt svärmeri. En dag vid havet, så I love her. She's got such beautiful cheekbones, you know. And in Alalila Dung. I think that's, I caught that bit, you know. Awesome, awesome. Frida, thank you. She's really young here. She looks like she's in her early 20s. But well done to her. Thank you guys for watching. Don't forget the usual subscribe, turn on that notification bell so you won't miss a video. Peace.